Vidare till ett helt annat ämne. Vi ska nämligen prata om nämligen att ha hudutslag. Det kan vara akne, det kan vara andra utslag som sätter sig i ansiktet och gör att livet blir väldigt jobbigt. Det här är Lisa Ajax som ni kan se på bilderna här, som vann Idol 2014. Och vad ingen visste då var att hon sminkade sig väldigt mycket för att just dölja de här utslagen. Och det här är också någonting som man kanske tror bara drabbar tonåringar, men det visar sig också att det kan dyka upp även i vuxen ålder, och det gör inte saken mindre lätt. Det är svåra saker när det är just ansiktet som det handlar om och utseendet. Nu har jag bjudit in Isabelle Berlin. Välkommen hit. Tack så mycket. Du är bloggare, 23 år gammal. Yes, det är bra. Och ska göra ett statement, det har du redan gjort. Du ska få berätta alldeles strax. Lisa Ajax, välkommen hit. Tack du så också. Mycket. Och Petra Kjellman som är hudläkare. Jag tänkte börja med dig, Isabelle. För du har skrivit väldigt starkt på din blogg att du känner ibland vissa dagar fullständig hopplöshet och tycker att du är fulast i världen när du tittar i spegeln. Det är starka känslor. Jättestarka känslor. Kopplat till akne som du har. Verkligen. Mm. Och det känns konstigt att man kan känna så fast starka känslor bara av några utslag i ansiktet. Mm. Liksom. Men det har varit jättejobbigt. Mm. Du är 23 år. Hur länge har du haft akne? Det började väl, alltså just aknen började väl kanske när jag var 16-17. Mm. Men sen så hade jag ju finnar redan när jag var 12-13. Som sen utvecklades till akne. Och den där känsliga åldern att man vill ju se ut som alla andra. Och passa in och det är viktigt. Vad gjorde du då? Sminkade dig jättemycket eller? Ja, jag fann ju någon slags trygghet typ i sminket. Mm. Vilket ju bara gjorde det ännu värre. De utslagen blev ännu värre? Ja, det blev de. Mm. I och med att jag täppte igen porer och sådär. Och jag ville ju inte att någon skulle se att jag hade akne. Berättade du för någon eller var det sådär så att det var något du höll för dig själv? Nej, min familj visste ju om det. Men det var väl inte så många andra som kanske visste om det. Men du skulle aldrig kunna tänka dig att gå utanför dörren utan att ha... Nej, alltså jag ville inte ens gå till postlådan och hämta posten. För om du inte var sminkad? Ja. Mm. Men nu sitter du här. Ja. Och har inget smink? Nej. Du har gjort du bestämde dig för att du skulle visa så här ser jag ut. Mm. Vad låg bakom den? Jag tror att det... Jag har ett så här starkt minne av när jag skulle börja ett nytt jobb. Jag skulle börja jobba på lager och då går man upp extremt tidigt på morgnarna. Och jag tyckte helt enkelt att det var för jobbigt att sminka mig. Så jag kände så här, okej, men jag tar inte på mig det här sminket. Och sen, jag hade ju en massa hjärnspöken liksom, att alla såg den här aknen. Och det var ju typ det enda jag kunde tänka på. Och jag kunde tänka tankar som så här, okej, vill någon ens vara vän med mig när jag ser ut så här? Tyckte att det var jättejobbigt såklart. Och men, träffa någon som du skulle bli ihop med var ännu svårare att tänka. Verkligen. Mm. Så det kämpade jag jättemycket med. Men sen, hur kändes det när du gick iväg till jobbet första gången då? Ja, jag tänkte så här, nu får det väl bära eller brista. Alltså, antingen så kommer folk gilla mig för den jag är, eller så gör de inte det. Alltså, så vad hände? Det motbevisade ju mina tankar helt klart. Alltså, jag fick ju jättehärliga kollegor och liksom, det var ju ingen som brydde sig om min akne. Utan det var ju bara liksom hjärnspöken hos mig själv. Och sen gick du ut på din blogg och gjorde samma sak. Ja. Och vad fick du för reaktioner då? Jag fick ju jättemycket mejl och svar i kommentarsfälten om att folk kände igen sig. Och det här är ju verkligen ett problem som många har. Och där visade du väldigt tydligt upp hur det såg ut. Mm. Ja, positiva reaktioner. Du fick väl inga negativa, eller fick du det? Nej, inga negativa. Vad det du hade varit rätt för. Ja. Mm. Om vi börjar, innan jag återkommer till dig Lisa, om vi börjar Petra med... akne. Ja. Vad är det för någonting egentligen? Finnar, och så gjorde Isabelle en skillnad och sa sen akne. Ja. Jag tror det var samma sak. Ja, det är det väl egentligen. Men man kanske tänker sig att man har enstaka utslag, vilket många har, så kanske man kallar för att man har ett par finnar. Och sen när det blir tillräckligt mycket brukar man kanske mer säga att det är liksom en akne-sjukdom. Då. Mm. Så att, vad är det för sjukdom? För att nu är ju Isabelle 23 år, och hon brukar koppla det till puberteten. Ja, annars. Det är ju det vanligaste. Det brukar ju börja i puberteten eller i tonåren. Men hos runt kanske ungefär 5-10% så håller det sig faktiskt kvar i vuxen ålder också. Så att, det är inte alls helt ovanligt.
Och vad är det för någonting? Ja, det är ju inflammation i tallkörtlarna kan man säga. Och som egentligen beror på genetiska faktorer. Va? Så att det är ju inte det här att man inte har tvättat sig ordentligt. Eller... Nej, för det hänger ofta ihop med det. Är det inte så, Isabel, också att man tror att du inte har tvättat dig ordentligt? Mm. Det har man ju ofta. Det har man ofta och det får vi också frågor om många gånger. Liksom. Och även det som du nämner med smink och sånt. Det är klart att smink kan väl täppa till och kanske förvärra. Men det kan aldrig, du kan aldrig få akne av att du råkar använda smink eller någonting sånt där. Och jag har väldigt svårt att säga till ungdomar som har mycket akne att men sluta använda smink och bara... Utan, för att de allra flesta vill ju ändå täcka över. Och då ger man en bra grundbehandling. Ja, vad är då en bra grundbehandling? Det beror lite på vilken typ av akne man har, men det finns ju väldigt bra preparat idag. Dels så finns det för den lindrigare varianten olika krämer eller geler som man smörjer in, det vi brukar kalla för lokal behandling. Och hjälper inte det så finns det tabletter av olika sorter. Med som biverkningar? Ja, det finns inga mediciner som inte har biverkningar. Tyvärr har ju även de här krämerna som sagt har biverkningar. Även av det blir ju nästan alla torra i huden. Det får man ofta informera om, att man blir torr och att det är en biverkan. Och så får man hantera biverkningarna istället. För det är ju inga farliga biverkningar på just krämer och salver och i alla fall. Och tabletter? Väldigt liten risk skulle jag säga. Men har du provat allt det här? Jag har provat massor. Det började väl med att jag gick till apoteket och rådfrågade vad jag skulle ha. Så jag har ju använt olika krämer därifrån. Men har du varit hos en hudläkare? Jo, jag har varit hos hudläkare också. Och fått receptbelagd både tabletter och krämer. Men det har inte hjälpt? Nej. Nej. Och då brukar det vara så att då brukar min fråga vara så här, hjälpte det tillfälligt? För det är ju ofta så att vid akne brukar jag säga att vi kan inte bota akne riktigt idag, utan akne är aktivt så länge det vill vara aktivt. Ungefär, och genomsnittet kanske är 4-5 år hos ungdomar. Och det vi gör då med medicinerna, det är egentligen bara att vi trycker ner symptomen. Det kan vara som sagt med krämer eller med tabletter. Men och sen så brukar då aknen hos de flesta lugna ner sig eller läka ut spontant, och då kan man liksom sluta med medicinerna. Hos en del så håller aknen i sig eller den blir så svår att det inte går att trycka ner med de här liksom vanliga. Lisa, i ditt fall så gick du också ut och berättade någonting som du hade hållit hemligt kan man säga. När du var i Idol så sminkade du över allt vad du kunde. Ja, det är klart. För vad Men då hade du inte heller sett det riktigt. Då trodde jag ju mer att det är lite finnar och sådär. Och det kanske var det. För att sen när jag var... Ja, det var ju nu efter Mello i år som jag märkte att shit, nu har jag fått riktiga problem med huden. Och vad ska vi titta på en så att man förstår? Så får du berätta vad det... För det där är inte akne, va? Nej. Vad är det för någonting? Du fick reda... Det är rosacea. Som gjorde att jag hade de där utslagen i pannan då. Jag blev röd. Liksom vid kinderna, lite hakan och i pannan och sådär. Så att det är ju inte akne. Jag hade ju nästan önskat typ att det var det. För jag stod ju i spegeln och bara klämde och klämde. Men det hjälpte ju inte såklart. Vad har du gjort? Sökt hjälp? Ja, jag gick till en hudläkare. Och direkt när jag kom in där så sa hon att ja, men du har rosacea. Hade du hört talas om det till dig? Jag hade ju läst om det. Men... Jag tänkte, det stod ju att de flesta som drabbas är över 30. Så tänkte jag, men gud, det kan ju inte jag ha. Jag är ju bara 19. Varför ska jag få något sånt här som äldre får? Så tänkte jag. Men du står på världens största scen i Sverige i alla fall. Sveriges största scen. Ja. Mello och Idol är ju också väldigt många som tittar. Vad kände du då? För nu hörde vi, Isabel vill inte ens gå ut till brevlådan. Jag är ganska glad över att... För att mina problem blev som värst efter det här. Och nu när jag tittar tillbaks på bilder så ser jag att det syntes ju hela tiden. Och jag hade ju vissa intervjuer där de spelade in. Och nu har jag kollat tillbaks på det som liksom ligger ute. Och då ser man ju att hela min panna är täckt av finnar som jag trodde att det var. Liksom utslag. Vad kände du när du såg det där? Jag tycker ju synd om mig själv. För att det är inte... kul att liksom se ut så. Alltså, men det nu låter när man tittar hemskt, på dig men... så ser man ingenting. Nej. Vad har du fått för hjälp? Jag fick medicin. Jag fick äta tabletter i 3 månader. Och så har jag fortfarande en salva som jag använder dagligen. Och det hjälpte
inte. Det tog kanske 2 veckor, sen var alla utslagen borta. Vad är det för medicin? Jag förmodar att det är sån här antibiotika som heter... Ja. En tetracyklinvariant som du har fått. Ja, precis. Så att, och vad kan det vara för biverkningar av det? Alltså det är ganska lite biverkningar egentligen av tetralysalen som den brukar vara den man ger. Mm. De flesta klarar det utan att märka någonting faktiskt. Enstaka kan få ont i magen, känna av det här magbiverkningar. Men det är ganska få tycker jag, så att det brukar fungera väl. Mm. Och det är ju inte så, jag tycker det är viktigt att veta, det är ju inte för att slå ut bakterier i det här fallet som man ger det här. Utan den här sortens antibiotika har alltså en antiinflammatorisk effekt som man använder. Så att, det är en inflammatorisk, det är en inflammation där också. Det är ju det med. Släkting till, här ser vi ju, det blir väldigt rött. Och torrt ser det ut som. Ja, och man ser de här klassiska utslagen och de här, den här klassiska, precis som du säger, rodnaden och centrala oftast utbredningen då. Det är ganska typisk bild på relativt uttalad rosacea. Och vi har fått höra också att det kan drabba plötsligt människor som är i vuxen ålder, inte alls bara tonåringar eller unga. Det här kan komma när som helst. Vad tror man att det är som utlöser det? Det är samma här. Alltså, man kan säga så här, varför man överhuvudtaget får det är för att man har en genetisk benägenhet. Och sen så är det ofta så en utlösande faktorer. Till exempel som kanske i ditt fall då, det måste ju varit en viss stress. Mm. Ett stresspåslag liksom att leverera som du gjorde och så vidare. Så det ser man ju ofta att personer som inte haft rosacea tidigare kan drabbas i samband med livskriser eller svåra stressiga perioder eller sådant, så kan det... Debutera. Det låter det som att i rosacea, när det gäller det, så fanns det en medicin som funkade väldigt bra. Ja, fast det är samma här. Den är ju, även rosacea är ju kroniskt återkommande i alla fall. Så att vid stress så kan det dyka upp igen? Det kan dyka upp igen, absolut. Mm. Och då ger man ungefär samma behandling. Liksom. Isabel, var det inte p-piller som gjorde att det försvann för dig? Jo, jag fick rekommenderat ett p-piller som just ska vara bra mot akne. Mm. Och då försvann nästan allting. Mm. Men jag kunde inte fortsätta äta dem för att jag mådde psykiskt dåligt av att... Blev deppig eller? Ja, precis. Vad beror det på? Då låter det hormonellt. Ja, alltså akne i sig har ju en hormon... Alltså hormoner är inkopplade, det vill säga hormoner påverkar talgkörteln. Men det är inte något fel på hormonerna i den vanliga aknen. Utan felet ligger liksom i talgkörteln som är... överdrivet känslig mot de vanliga hormonerna. Men med p-piller så kan man ju gå in och blockera talgkörteln så att den inte blir så här retad liksom av dina vanliga hormoner. Så att... Men nu har ju Isabel valt att visa hur du ser ut. Finns det något annat som du tror i framtiden kommer komma när det gäller det här? När det gäller aknebehandling? Ja. Ja, det finns ju redan. Och det är ju det här andra sortens tabletter då, som heter isotretinoin. Det hette Roaccutan tidigare. De flesta känner igen det under det namnet. Mm. Och det är ju väldigt effektivt. Och tycker jag kan man väl säga kan närmast... Det är väl det närmaste vi kan komma ett botemedel hos de som har svårkuperad akne. Eller väldigt, väldigt, väldigt aggressiv akne också. Mm. Då måste man nästan in med det här läkemedlet. Och för då att inte... hörde jag i alla fall några som hade blivit deprimerade av att äta det. Kan det vara en... Ja, där vet, det är ju faktiskt inte bekräftat. Nej. Vi får ju ofta de frågorna, men i större studier har man egentligen aldrig kunnat se ett säkert samband mellan depression och isotretinoinbehandlingen. Men däremot kan man se att ungdomar med svår akne i sig är deprimerade av det. Liksom. Ja. Så att... Har det varit så för dig? Nej, inte så extremt. Nej. Har det inte varit. Det är klart att det har varit jobbigt stundtals. Mm. Och vissa dagar, om jag har en dålig dag, så kan det vara jättejobbigt. Mm. Men... Har jag en bra dag så... Jag har ju liksom fått lära mig att leva med det här. Så det känns inte lika jobbigt längre. Så det är en skillnad helt enkelt. Mm. Ditt sätt att förhålla dig till det. Ja, verkligen. Mm. Jag har ju fått en bättre självbild. Och sitta så här i tv utan smink, det hade du aldrig kunnat tänka dig förut. Nej, absolut inte. Hur nytt är det här för dig att du bestämde dig? Jag vet inte. Jag tror inte att det har varit någon så här direkt... ståndpunkt så, utan det har väl så här vuxit fram och jag, alltså i och med det här sociala mediesamhället som vi lever i så kände jag att jag kan inte känna igen mig i med de här polerade bilderna och liksom filter och hela den biten, så då ville jag liksom göra ett statement och visa på att så här ser det ut. Lisa, vad säger du? Du sitter och nickar. Ja, jag håller ju med. Mm. Och det är sjukt att man känner behovet av att egentligen sminka över det, men det blir som du sa en trygghet i smink. Mm. Att, då syns det inte lika mycket.
Men sen, det är ju så man ser ut. Och det är ju flera andra som också ser ut så. Och det kan ju bli skönt för dem att veta att det är någon annan som känner igen sig i deras problem som man har. Exakt. Så att man inte känner sig ensam. Ja, precis. För det är ju precis som du sa, Petra, att väldigt mycket av det här, det är visserligen huden, men det sätter sig i själen. Absolut. Så låter det självförtroende. Ja, jättebra att ni två kom fram och berättade, för det är ju så man hjälper andra väldigt mycket. Absolut.